Hej på er! Välkommen till tisdagsstreamen. Jag vet att den blev lite senare idag, men det får vara så. Hej Liminal. Så. Ja, vad händer där ute i världen då? Kan vi börja med att undra. Ska några takes på pressen? Nej, jag tänkte att vi kanske skulle kolla lite för den. Faktiskt. Jag har inte kollat så mycket på det. Borde väl finnas på regeringens hemsida. Ja. Jag har bytt webbläsare nu, så det kan vara så att jag måste ändra lite. Nu ska vi se. Där har vi den, ja. Det var mest pappa Uffe som var besviken på hans undersåt. Fan, jag trodde det var myra först. Vänta, jag ska se. Måste fånga upp ljudet. Och försvarsminister Paul Jonsson. Efter pressträffen kommer sändningen att finnas tillgänglig på regeringens webbplats regeringen.se. Välkomna hit. Vi kommer precis nu från det nya nationella säkerhetsrådets allra första möte för det här året. Vi har diskuterat självklart läget i Ukraina. Vi har diskuterat vikten även för Sverige att Ukraina vinner det här kriget. Vi har diskuterat faran och riskerna för hela Europa, men framförallt för de länder som står allianslösa utan NATOs gemensamma beskydd om Ryssland vinner det här kriget. Ingen nationell säkerhetsfråga. Jag undrar bara, liksom, vad menar de med att vinna kriget? Det är liksom... Tror de att det är ett parti Warhammer? Lite udda. Är nu viktigare för Sverige än att vi tillsammans med Finland snabbt blir medlemmar i NATO.
ingen annan fråga är lika viktig för nationell svensk säkerhet. Jag vill mana alla i Sverige nu att inse allvaret i den här situationen. Det här är allvar på riktigt. Det här är det värsta vi har varit med om sedan andra världskriget. Det här är en fråga som hotar hela vår demokrati, som hotar freden. Jag vet inte, ska vi verkligen glömma bort kalla kriget så här? Det handlar ytterst om två saker. Det ena är att det handlar om att i Sverige så gäller fullt ut svensk yttrandefrihet. Det är den som vi vill försvara genom att med ett NATO-medlemskap kunna försvara vår demokrati tillsammans med andra. Tack Nordin. Och det andra det handlar om att en mycket bred majoritet i svenska folket och i Sveriges riksdag har bestämt att Sverige och Finland ska gå med i NATO. Ingen annan uppgift är för den här regeringen lika viktig som att se till att det målet nås så fort som överhuvudtaget är möjligt. Idag har Finlands utrikesminister Pekka Haavisto och den finska oppositionsledaren Petteri Orpo markerat mycket noggrant att Finland fortsatt strävar efter att gå hand i hand med Sverige in i NATO, precis som vi ansökte om i maj förra året. De är entydiga på den punkten. Vänta nu, det var de inte alls, eller? Finland gav blanka fan i vad Turkiet sa i fem. Dinosaurien skrämde så säkert av mig. Jag vet, jag borde sänka ljudet på den här. Hur stor chans är det att Erdogan att förlora Han kommer inte förlora något jävla val. Vänta, jag ska bara kolla, för jag för mig att de gick ut och sa att Finland pushade vidare oavsett. Just det, vi har mer åruppdateringar. Samtidigt har de gjort klart att Finlands inträde i NATO inte kan få hindras om Sverige permanent skulle bli utestängt från ett NATO-medlemskap. Så ja. Det är en begriplig ståndpunkt. Vi förstår den frustration som också många i Finland just nu känner över att i det här läget ännu inte har blivit medlemmar i NATO. Vi har förståelse för den, men vi tar fasta på den mycket entydiga budskapet att Finland fortsatt vill gå med i NATO tillsammans med Sverige. Att NATO-länderna ser Finlands och Sveriges ansökan som gemensam. Låt oss inte vara naiva just nu. Det är fullt legitimt att i Sverige tycka olika om NATO. Det är en fullt legitim demokratisk ståndpunkt att vilja motverka. Vi delar inte den uppfattningen. 6 av 8 partier i Sverige är för den svenska NATO-anslutningen. Men låt oss inte vara naiva. Det finns nu krafter både i Sverige och utanför Sverige som vill Jo, men det förutsätter jag också att han då lämnar över makten, menar jag. förhindra Sverige från att bli NATO-medlem. Och det är mot den bakgrunden vi ska se att det också finns provokatörer som vill försämra Sveriges relationer till andra länder som leder till att det svenska NATO-medlemskapet försenas. Vi är i ett utsatt läge. Våra säkerhetspolitiska förutsättningar är de svåraste sedan andra världskriget. Rysslands krigföring i Ukraina. Alltså, värsta sedan andra världskriget. Bara hoppar över hela Sovjet, eller? Så jävla lustig sak att stå och säga hela tiden. Kommer trappas upp efter det dödläge som just nu har infunnit sig. Att Ukraina vinner i vitalt intresse för Sverige. Att Sverige kan försvara sig tillsammans med NATO är ett vitalt svenskt nationellt säkerhetsintresse. Det måste Tyskland godkänna först, tror jag. Jag kommer inte ihåg om de har gjort det eller inte. Är det på först? Ja, tack statsministern. Säkerhetsläget i Sveriges närområde påverkas i högsta grad av utvecklingen i Ukraina. Rysslands agerande innebär ett långsiktigt kraftfullt försämrat säkerhetsläge i Europa och globalt.
Det försämrade säkerhetsläget får också långtgående konsekvenser för Sverige och övriga länder i det euroatlantiska området. Vi ser en lång rad länder nu i Europa som också stärker sitt nationella försvar. Sverige och Finlands ansökningar om medlemskap i NATO är en del i den utvecklingen. Skälet till att Sverige Då kommer Sverige nu också skicka leoparder. har valt att söka medlemskap i NATO är många. Processen tog ju fart på allvar på grund av Rysslands agerande. Den 17 december presenterade ju den ryske utrikesministern Lavrov ett legalt bindande avtal som skulle hindra all NATO-utvidgning österut, och Sverige och Finland skulle därför inte längre självständigt få besluta sina säkerhetspolitiska vägval, utan Ryssland vill upprätta ett Europa utav buffertstater och gråzoner. Det andra datumet som är viktigt är naturligtvis 24 februari genom den fullskaliga ryska invasionen utav Ukraina. Det var ett oprovocerat och ett olagligt krig som Ryssland då påverkade. Efter det har vi också sett ytterligare åtgärder från rysk sida som har försämrat den säkerhetspolitiska utvecklingen. Vi har sett en rysk mobilisering, vi har sett en rysk illegal annektering utav 4 regioner i Ukraina, och vi har också sett återkommande hot om användning av kärnvapen. Ryssland kommer på grund av kriget mot Ukraina att vara ekonomiskt och militärt försvagat på kort sikt, och den ryska konventionella förmågan i vårt eget närområde, framförallt på markstridsområdet är begränsad. Samtidigt har Ryssland ytterligare sänkt sin tröskel för militär och politisk våldsanvändning, och vi ser ett Ryssland som också är villigt att ta mycket stora risker. Därför är det av yttersta vikt att vi också fortsätter det ekonomiska, politiska, humanitära men även militära stödet till Ukraina. Och om Ryssland skulle vinna kriget i Ukraina skulle det skapa mycket allvarliga säkerhetspolitiska problem för Sverige och Europa. Sluta säga Sammantaget är det nu av mycket stor vikt att Sverige och Finland kan slutföra ansökningsprocessen om att bli medlemmar av NATO. Att bli medlem av NATO går naturligtvis inte över en natt. Det är en process där alla länder, det tar tid, och under den här processen har vi också fått säkerhetsåterförsäkringar utav en rad länder såsom USA, Storbritannien, de nordiska länderna. I det avseendet är vi tryggare. Jag vill också understryka att det är 28 utav 30 allierade som också redan har ratificerat vår ansökan, inte minst då USA. Så att även NATOs generalsekreterare Jens Stoltenberg har sagt att det vore otänkbart att NATO inte skulle agera om Sverige utsätts för ett angrepp. Nu gör vi allt vad vi kan för att slutföra Sveriges ansökningsprocess och bli fullvärdiga medlemmar av NATO, så att vi verkligen fullt ut också omfattas av NATOs artikel 5 och försvarsgarantierna, och att vi också tillsammans med andra NATO-allierade har möjlighet att kunna bidra till ett säkrare Europa. Tack. Tack Paul. Tobias Billström. Tack så mycket statsministern. Låt mig inleda med att vara väldigt tydlig. Självklart så står regeringen upp för yttrandefriheten. Och nej, det är idioten. Att ha 2 tankar i huvudet samtidigt. Vi kan stå upp för yttrandefriheten och samtidigt kritisera det faktum att det bränns heliga skrifter i syfte att provocera och att splittra. Brännandet av böcker har en mycket mörk historia, och att påpeka det är knappast att krypa för Turkiet. Jag vill också betona att det är flera länder. Fan, gjorde han en nazireferens, det är klart han gjorde. Kritik. USA har sagt att koranbränningen i Stockholm var djupt respektlös, men att avskyvärda saker kan vara lagliga. Även NATOs generalsekreterare har påpekat och påtalat det olämpliga, liksom Finland som har uttryckt att koranbränningen är en belastning på färden mot ett svenskt och finskt NATO-medlemskap. Vi ska komma ihåg att Sverige just nu befinner sig i det mest osäkra säkerhetspolitiska läget sedan andra världskriget. Att då genomföra den här typen av aktioner förbättrar inte direkt läget. Och det är självklart att man som regering kan vara helt transparent med dessa åsikter. Jag skulle också vilja belysa en annan konsekvens. Skulle inte förvåna mig ett jävla skit. Av det som har inträffat den senaste veckan. I ett flertal muslimska länder så har man från offentligt håll fördömt helgens reaktioner. Protester har genomförts i bland annat Afghanistan, Pakistan och i Turkiet, i vissa fall utanför våra utlandsmyndigheter. Det har också varit ett tryck på våra utlandsmyndigheter i sociala medier, där enskilda personer framför sina åsikter kring helgens händelser. UD känner inte till några officiella initiativ för att bojkotta svenska varor,
Men notera att uppmaningar i denna riktning förekommer i sociala medier. Sverige är ett litet exportberoende land. Det är allvarligt om bildsättningen av Sverige leder till att svenska företags möjligheter påverkas i negativ riktning. Och regeringen följer situationen nära. Men nu är det viktigt att vi fokuserar på rätt sak, nämligen att Sverige tillsammans med Finland skyndsamt blir medlemmar i NATO. Våra länders processer är koordinerade, vi har ett nära försvarssamarbete. Att vi gemensamt blir medlemmar är också viktigt för NATO som helhet, vilket gör att alla parter gynnas av att vi går med samtidigt. Många allierade har de facto hanterat våra ansökningar som ett paket. Och vi ansökte gemensamt och har för avsikt att gå med gemensamt. Och det kommer vara mitt och regeringens fokus framåt. Tack. Tack Tobias. Vårt samlade budskap är att vi vill mana till lugn, mana till besinning, till lugn i processen så att vi kan återkomma till fungerande samtal mellan Sverige, Finland och Turkiet om vårt gemensamma NATO-medlemskap. Därmed öppnar vi upp. Då öppnar vi upp för lite frågor. Vi börjar med TV4 om ni har någon fråga. Ja, jag undrar statsministern, du har ju reagerat på koranbränningen och att yttrandefriheten är viktig. Men hur reagerar du på Erdogans uttalande att Sverige inte kan räkna med ett NATO-medlemskap? Hur ska du övertyga NATO eller Erdogan om att säga ja till oss? Det är ju därför jag vill komma tillbaka till fungerande dialog igen. Jag har sagt hela tiden att det är bara Turkiet som fattar turkiska beslut. Det är ju självklart att det är på det sättet. Och då måste man åtminstone ha respekt för att andra länder fattar sina beslut på den information som de har. Jag vill mana till lugn i den här processen för jag vill återkomma till fungerande samtal i de frågor där vi var överens om att vi har nått framsteg. Sverige och Finland och Turkiet har en trilateral överenskommelse och den går bra. Sen är det uppenbart att vi inte tycker lika om alla frågor. Det är helt uppenbart. Och vi har olika lagstiftning i våra länder. Det är också helt uppenbart. Jag tycker som någon sa, man måste kunna ha två tankar i huvudet samtidigt. Vi står fullt ut upp för svensk yttrandefrihet. Och vi är mycket måna om att tillsammans med Finland kunna slutföra processen. För mig är de två tankarna inte alls motstridiga. Då tar vi Svenska Dagbladet där i mitten. Ja, 2 frågor till Ulf Kristersson. Vad talar för att Erdogan skulle ändra uppfattning här och låta Sverige bli medlemmar i NATO? Och den andra frågan är, Jimmie Åkesson har ju varit kritisk till ett uttalande du har gjort gällande koranbränningarna. Han sa att det var mycket bekymmersamt. Vad säger du om det och hur är dialogen med Jimmie Åkesson? Jag tänker inte försöka tolka vad som händer hos president Erdogan naturligtvis. Utan, jag tar fasta på att vi har talats vid, träffats under flera timmar. Vi har ett formaliserad överenskommelse. Vi har flera gånger bekräftat i den dialog som pågår att det görs stora framsteg i den processen. Och att målet med hela den överenskommelsen är att Sverige och Finland ska bli medlemmar i NATO. Allt detta tar jag fasta på. Det är också det som Finland idag säger. Men då måste vi komma tillbaka till en fungerande dialog. Det är svårt att ha en dialog under de här omständigheterna. Och det tror jag är dåligt för Sverige. I övrigt tänker jag inte tolka på något sätt. Det är välkänt både där vi tycker lika och det är välkänt ett antal frågor framförallt kring utlämningar där vi inte har tyckt lika. Det har inte hindrat en fungerande dialog hittills. Jag vill kunna komma tillbaka till den så att vi inte försinkar detta. Okej. Erdogan har redan stängt den dörren. Gjorde han inte det igår? Så tror jag inte att någon har tolkat detta. Utan det finns en ilska som jag inte tänker värdera. De uppfattas som en provokation. Jag tycker precis som utrikesministern sa och som USA har undersökit, som NATOs generalsekreterare undersökit, som Finland undersökit, att det som är lagligt behöver inte alltid vara smakligt. Det är liksom själva poängen med yttrandefrihet, känner jag. Det är fullt lagligt att provocera om man vill det, men det kan också få konsekvenser. Jag står fullt ut upp bakom den svenska yttrandefriheten, men jag står också fullt ut upp bakom att Sverige tillsammans med Finland ska nå NATO-medlemskap för att det gagnar svenska nationella säkerhetsintressen. Jag tycker det här för mig är det så fundamentalt att en regering står bakom det som är det yttersta beviset för svensk säkerhet.
Jag och Jimmie Åkesson har självklart talats vid om detta och jag uppfattar att vi är helt eniga om 2 saker. Det ena är att svensk yttrandefrihet gäller fullt ut, helt och fast. Och det andra att det vore mycket bra om vi kan komma tillbaka till en samsad dialog med Turkiet om det svenska NATO-medlemskapet. Där tycker vi precis likadant. Då går vi vidare till SVT där framme. Ja, men du manade bland annat till besinning. Vad menar du med det? Är det detsamma som att sluta protestera på det här sättet? Som jag sa, lagstiftningen i Sverige gäller fullt ut. Jag tycker bara att vi ska, i den här tiden som är en extremt farlig tid, så tycker jag vi alla medborgare i Sverige har skäl att fundera över vad som bäst gagnar svenska säkerhetsintressen. För en regering är det helt självklart. Och det lägger ingen hämsko på människor. Det lägger bara att fundera på, vore det bra om Sverige nu kan slutföra dialogen med Finland och med Turkiet om ett NATO-medlemskap? Då tycker jag vi ska arbeta för det på ett sansat och bra sätt. Sen kan man tycka olika både inhemskt och man kan tycka olika internationellt. Jag tycker bara att den här otroligt upphettade stämningen både i Sverige och internationellt, den är dålig för svensk säkerhet. Och hur sannolikt bedömer du att det är att Sverige faktiskt får ett NATO-medlemskap just nu? Jag har aldrig sysslat med sannolikhetsbedömningar utan 28 av 30 har ratificerat oss. Det säger någonting. Vi har fått säkerhetsförsäkringar som har gått snabbare än någon gång förut. Detta understryker ju inte minst NATO självt att det här är en unik process. Men det krävs 30 av 30 för att vi ska vara fullvärdiga NATO-medlemmar. Och det krävs NATO-medlemskap för att ha de garantier som bara artikel 5 som det heter i NATO-stadgan ger oss. Men sannolikheten tänker jag inte bedöma. Jag gör allt jag kan för att Sverige nu ska inom ramen för svensk... Ja, min åsikt om det här var att jaha. Jag antar att det är jätteviktigt att vi går med i NATO då. Ska vi se. Det verkar som PM Nilsson har fått lite större problem än han hade hoppats på. Det tycker jag är kul. Utreds av nationella operativa avdelningen för artskyddsbrott nu istället. Grattis säger vi till PM Nilsson, det är välförtjänt. Skulle inte ha fiskat upp den här åljäveln. Polisen lägger locket på om den förundersökningen som inletts mot statsminister Kristerssons närmaste man, statssekreteraren PM Nilsson. Men en anmälan om brott mot artskyddsförordningen ska ha kommit till polisen redan förra veckan. Detta efter turerna kring hur statssekreteraren först ljugit om och sedan erkänt att han olagligt fiskat ål och fått betala 38 800 kronor i böter för brott mot fiskelagen. Jag reagerade på mängden ål och vet att fiskare i skärgården har jättemycket problem med byråkratin kring ålfiske. Det involverar kameraövervakning och inmätning och man ska följa lagar och regler. Han hade väl fiskat upp nästan 11 kilo ål. Det är rätt mycket ål alltså. Undrar vad det kan leda till. Och som vanligt så vet inte polisen hur fan man gör en utredning, så det här kommer vi säkert studsa runt en hel del. Vi får väl se. Jag bryr mig inte jättemycket om man blir ytterligare dömd. Jag tycker bara hela storyn är rolig. Egentligen.
Fan vad samtiden suger, jag vet. Helt. Så får du större penis, ja. Om man gnuggar den ofta så blir den större ibland. NATO-stor. Vänta, vad fan är det här? Huh. Firade politikers död kan bli av med bidraget. Vad i helvete? Ungdomshuset i Köpenhamn anordnade en barkväll för att fira den tidigare S-borgmästaren i Köpenhamn. Ritt Bjerregrad har gått bort. Släpa kadavret förbi ungen och skicka en äcklig tanke. För fan. Jag ska bara logga in. Älskar Discord. Jag är egenfräktig. Stormar kring ungdomshuset i Köpenhamn, även kallat Ungern och fuck danska. Efter kontroversiell festinbjudan på Facebook. Huset är känt som en samlingspunkt för unga vänsteraktivister och som konsertlokal för Europas punkscen. Efter beskedet lördags om att den tidigare socialdemokratiska politikern Ritt Bjerregaard har gått bort 81 år gammal skapades eventet, då är vi kvitt Ritt. Förlåt, men gud. Ritt Bjerregaard var överborgmästare i Köpenhamn när beslutet fattades om att ungdomshuset skulle rivas. När beslutet skulle genomföras 2007 ockuperades huset efter tumultartade scener och sammandrabbningar med polis. Ja, det är väl inte så jävla konstigt kanske. I söndags anordnades en barkväll med musik där besökarna uppmanade att skicka en äcklig tanke till den avlidna politikern. Så jävla sjukt. Roligt men sjukt. Även Knud Foldschack, vilket jävla namn. Advokat ansvarig för den fond som finansierar driften av ungdomshuset fördömer tillställningen. Pik Danmark, hej Volner. Väldigt. Men ingen representant från ungdomshuset har hittills kommenterat händelsen i media. Nej. Jävla ETC. Alltså om någon vill kasta en fest i min ära och häckla mig när jag är död så får man göra det. What the fuck? Regeringen kampanjar mot andra länder för att minska invandringen. Det låter spännande. Regeringen tillsätter
en informationskampanj riktad till utländska myndigheter och medier om paradigmskiftet i den svenska migrationspolitiken. Herregud. Nyheten presenterades på presskonferensen tillsammans med Henrik Winge, Sverigedemokraternas gruppledare i riksdagen. I kampanjen ingår ett informationspaket till utlandsmyndigheter och andra myndigheter med utländska kontaktytor. För att kunna nå ut bredare med regeringens migrationspolitik kommer delar av regeringens politik också riktas till utländska medier i större utsträckning än idag. Utländska ambassader i Sverige ska också användas för att dela information, bland annat vid bilaterala möten, säger ministern. Regeringen kommer också att utöka information. Varför är det här så viktigt? Hittar ett klipp från firandet i Köpenhamn. Nu ska Jumi Jakobsson ner till Erdogan och veva med A4 igen och bli utslängd igen. Nu är det klart hon hotades med sparken. Kan inte komma här och snacka skit om posten. Emilia Lejon Amrén slår larm om dålig arbetsmiljö, bla bla bla. Hotades med uppsägning. Hopp. Alltså att posten inte fungerar i Sverige, det vet vi redan. Katastrof. Jumi är som kvartersfyllot som hatar den lokala syltan men ändå ska in där hela tiden. Ja. Vänta, Postnord använder ett datorprogram kallat Snurran som räknar ut hur lång tid det ska ta för varje brevbärare att få ut all post på en arbetsdag, men den saknar all form av mänsklig faktor. Det betyder att när klockan är slagen då är det bara att åka till kontoret oavsett om du hunnit med, bara hunnit med hälften. Jaha. Resten av posten blir då liggande, inte till nästa dag utan till dagen därpå. Posten vet inte om detta eftersom brevet som beskriver detta inte har anlänt. Det låter snurrigt. Visselblåsarlagen. Enligt visselblåsarlagen som trädde i kraft i december 2021 ska anställda kunna larma missförhållanden både på en arbetsplats och till en myndighet. En bred krets av personer ska kunna använda visselblåsarskyddet och skyddas mot repressalier. Utöver anställda ska bland andra volontärer, praktikanter, konsulter och aktieägare ingå i den skyddade personkretsen. Vad bra det funkar. Sverige. Fan. Så det var lite nyhetssvep för idag. Se. Det är bråk i extremhöger. The big narrative. Fuck you, ditt jävla äckel. Det är bråk i extremhögern i USA också. För Steven Crowder nekade Ben Shapiros kontrakt på $50 miljoner. Ska vi se om han säger någonting om det här. Hej. När han är hos Dim Tool. That we were hearing about your argument. Well, it's not anymore, right? They changed it to the phone call. That was the initial narrative, which was a lie. That's a tactic of the left. Well, Gaslight. So let's do the context here. Yeah. You put out a video, you mentioned, look at these fees.
It's, you know, I never mentioned money outside of what I believe were immoral penalty fees. I never talked. You've never heard me say, "Hey, not enough money was offered." That's not what it's about. So when we first were watching the show and we talked about it, I said, "What's the fee? We don't know." And then the Daily Wire's response, of course, was, "We offered this guy $50 million." Basketball money. Basketball money. The response then from detractors and most people was, "Holy crap!" And they're imagining Steven Crowder in a big private bank vault diving into a bunch of gold coins. When in reality, the $50 million included the entire budget for your whole staff, your whole production facility, every production you would have done. Meaning, you've got to pay. How many employees do you have? About 20. Okej, men då har du problem här. För Daily Wire som... det är bråk mellan Major Tyler Green och Lauren Boebert. Fan vad roligt. Det måste jag kolla upp. Men grejen är att Daily Wire som Ben Shapiro äger omsätter, vad var han sa, $100 miljoner. Så om Steven Crowder inte kan göra sin show på $50 miljoner så är det ju... 5, soon to be 30 something. Soon to be 30 something. Now, if you want to do production on a skit, we're talking maybe 30 to 50K, depending on the size of the skit. Yeah, every time we show up to do a change my mind, it's $50,000. Millions in legal each year, work. millions of dollars in equipment, payroll, millions of dollars in taxes. It's the merging of, what was that? It's theft. Yes, I completely agree. But let me just say, wheelhouse. I'm on your side on this one. Everybody can know my bias. The reason that really bothered me is because I run a company. I know how much money we make. And there are people who assume that revenue equals money in your pocket profit. And it's like, no. If they're giving him $50 million, it sounds so wonderful. They're assuming you're dumb. They're treating the audience like they're dumb. Again, well, no. A lot of people don't. But here's don't understand this. People don't understand because they're assuming that you won't go and do research. Look, $50 million basketball money versus $12 million. If let's say Marvel says, I don't know, the new Thor movie is $200 million, is that Hemsworth's salary? It's that simple of an analogy. Yeah. But the issue here, and I'll let Gerald kind of talk about that more. The issue here is, like, I think that these people at Daily Wire, they've said that they're very business savvy. They're running a business. So, are they very business savvy? Are they dumb and don't know that $12.5 million a year for an entire production house is what we're actually looking at? Or are they lying when they say it's basketball money and $50 million salary? I think Candace Owens at one point got up to like 140 or something. I don't So really... you said you wanted $30 million a year or 140 And the million. only reason people know that's Det är not sådana true. sinnessjuka pengar vi pratar om här alltså. Som de sitter och grinar över. You've seen the transcript. You ever see me once say, hey, it's about more money? There was never an offer sent after I said, look, it's a non-starter if you don't change these terms, and please tell me that you're not doing this with other people. There was never anything after that where it was, of course the non-starter is, I can't do 5 live reads because we do commercials. I just want to ask one specific question because a lot of people are bringing this up and they're accusing you guys of only exposing them after they turned down your counteroffer. Is that true, or can you add more information to that? Yeah, I don't know why they're saying the timeline that... Ska vi se vad det här är om. Had a huge fight in the bathroom. Don't be ugly. It seems that the far-right Republicans do in fact hate each other. So it seems that Lauren Boebert and Marjorie Taylor Greene do in fact hate each other. The second-term House GOP agitators spend much of their first 2 years in the House on the same far-right flank of the Republican caucus. Though the Hey, emphatic. Ja, egenpräkt. Jag fattar inte heller fan kan... Hur de... Alltså, det är sådana sinnessjuka pengar som de sitter och pratar om. De lever ju inte i verkligheten. Sådana här människor. Boebert reportedly told Green don't be ugly before storming out of the bathroom according to the Daily Beast.
After voting against McCarthy for speaker 14 times, Bowert and 5 other colleagues voted present in the 15th and final round, allowing him to achieve the thinnest majority possible of the votes actually cast. Jag är nästan förvånad över att Bowert inte bara sköt henne. Det hade varit mer i hennes stil, känns det ändå som. That he kind of gave was completely inaccurate. Yeah, there was never any counter offer from us. What Steven said was basically, look, guys, these are the terms that we have a problem with. Right. And if this, I don't care what the contract says dollar-wise. If these terms are in there, that's bad, and you need to start again. This has to be pulled out. So there was no counter offer, because I'm seeing a lot of you guys say there was the agent. I think my agent. The first they sent this term sheet. The agent said, "Well, if you're talking about 100% ownership, by the way, in perpetuity, forever, meaning, and it's a 6-year contract with no option to negotiate. They have an option to extend for 2 years. 6 years, locked in at that rate. And again, how do you penalize someone for money that they don't make? They're not going to lose money on you being demonetized. Now, I get that I'm a special situation, but they said this is demanded of everybody. The big con issue is something that I've been running up against, and everyone in this industry knows for many, many years. They just were arrogant enough to out themselves and to put it in writing and to say, we know how to run this business. We figured it out. You don't know what you're talking about. And of course, after that, another last straw was, then going and trying to take our social media director, and I only showed you that email because he's willing for me to show you. Like, we have our people poached all the time. When you have your ideas stolen and they put more money behind it, not just mine, when you build someone up and someone else comes in and says, hey, we'll offer you more money, they use them for 6 months and burn them out. I'm sure that's an accident. I'm sure the people at the top of Daily Wire didn't know when they reached out to someone who was not looking for a job, who loudly and proudly advertises himself as social media director for Loud with Crowder. But I could tell you that on that phone call, they said, we have an entire social media department. Right? I said, I have one guy, Gary, and he's awesome. A few days later. I do want to dedicate more time. Did Gary join Daily Wire? Well, no, they came in and tried to hire him. He's not looking for a job. I want to dedicate some more time to starting from the beginning of the context of that story. But I wanted to address something before Luke jumped in. How dare you, Luke? Yeah, how dare you, Luke? Go to Florida. No. Go to Florida. I'm sitting here. That was a good question. I'm not saying it. I want to put a tack in this. And one of the big things we're hearing is a friend. You guys were friends, and the recording of the phone call and stuff. And thinking about the contract. 4-year contract with option to renew for 2, locking you in at that rate, 12.5, including the entirety of your staff. And it's just business, and I'm kind of like, I hear that. It's not something friends offer their friends. No, is it boilerplate? We send this to everybody? Or is it a friend? You know what it costs to have a lawyer mark up a term sheet? It ends up being thousands of dollars, especially when it's like, hey, look, hit select all, delete. None of this makes sense. This isn't for someone who's been demonetized. But the problem, and that's when it came down to, well, you heard in that phone call, I said, take me out of it, right? This is not the right fit, period. I knew that. Please tell me that these are not the terms that are demanded. Penalties that you are monetized on YouTube, that you remain on Facebook, that you stay in. Please tell me these are not the terms that are demanded of everybody. And I said, those were the last words. And he said, yeah, maybe I'll take it under advisement. And then you go, okay, all right, this is where we are. There's no hope for the move. Oh no, nej, det finns krav i kontraktet som ska ge mig $50 miljoner. If we claim to be fighting big tech and we sell out the people who are paying us to do so and fighting on behalf of big tech, I'm sorry, it is something, it's wrong. Earlier. Jag tror jag sa det förra streamen i lördags att Anderson Cooper tjänar alltså mindre än vad Steven Crowder skulle tjäna på ett år där. Och då jobbar han på scenen. Ett företag som har en omsättning på runt 2 miljarder. Så även här... In the show you mentioned that I think you mentioned this in the show that you were in Hollywood, you were doing the standard talent route, and then you just... gick också runt rykten nyligen om att alla som jobbar med Tim Pool typ är fast i hans jävla hus och han inte kan så han har typ som ett content creator house. Man tjänar mest om man har en högergrifter. Ja, absolut. Hej Follestan. Tänker vi bli han ska ju starta upp sitt jävla företag Big Con. Jag tror det finns en sektion i den här ja, det är sektaktigt med Tim Pools hus.
Men han fick väl kontraktförslaget är från Daily Wire. Alltså grejen är Daily Wire, tanken för dem var väl att de skulle köpa bort konkurrensen, antar jag. Så nu hoppas jag bara att Crowders Big Con kraschar totalt. Det vore så himla roligt. Decided to come out on YouTube as a conservative, and it basically cost you a lot. You lost your manager. I don't. You don't come off to me as a lot of, Candace was on the show and she said he's doing it for money. It's so obvious. Why can't people see it? And I'm thinking about that, and I'm like, do you believe that? No, I don't. Well, they're accusing you of counter-offering. But I understand that. But the first thing I thought was, I'm like, jag vet att Daily Wire tjänar över $100 miljoner om året, men då kan du inte betala. Det går inte ihop ändå. Siffrorna går inte ihop. Om de har tänkt att betala Steven Crowder så mycket pengar som de säger att de gör, som är 12,4 miljoner om året, och att de har en snittinkomst på 100 miljoner om året, då är det en väldigt stor andel som går bara till Steven Crowder av någon anledning. Plus att då ska också folk som Ben Shapiro och de ha löner. Ja, den ägaren är galen. 50 miljoner över 4 år. 50 miljoner över 4 år. Crowder's already rich. You know what I mean? Like, I understand people are looking at contracts and Not money. really like you'd think. I mean, if they want to do personal tax returns and business tax returns and the charitable givings, we can do that. This is we can do that. Again, we can do it through a third party and seal them because I get private information. We can do that. Gerald will tell you. This is again, people like why I care about the subject matter so much. Yeah. Running this business and making lots of money. I often say, for a guy like me, who growing up in Chicago and being close to the bottom of the totem pole as an American, which is great for the rest of the world. I mean, for the rest, America's awesome. Right. The poorest person is wealthy compared to everybody else. Right. But there's a certain point in terms of having things that I could have ever wanted, and it's a. Men det är det jag menar. Då har vi den frågan också. Då finns det jävligt mycket skuggpengar i Daily Wire också som de inte är offentliga med. Som inte finns med i deras liksom offentliga papper. Och det kommer ju garantera från oljebaroner givetvis. Men det är liksom de liksom blottar sig själva. Vilket jag tycker är ganska roligt. Frågan är hur mycket Ben Shapiro tjänar på ett år. Nej, det är inget konstigt alls. Men liksom Tim Pool tjänar ju också massor miljoner per år, tror jag. Och jag menar, om vi ska ta jämförelse då, så Hassan Abi tror jag inte tjänar, inte ens i närheten av de här summorna. A very, very low bar. Right. I'm making once I got hired by Disney, the Disney Fusion, they're paying me $250K. I'm staring at money I have no idea what to do with. Right. Beyond that, I'm going to change the world. I'm going to do everything I can. But this is the thing. The dialogue shifted to money. You heard me say this is wrong, and then it's money, just a business. And then it's, this is wrong. Money, this is just a business. Look, it's not just a business. And by the way, when you're talking about business, find out what motivates the people you're in business with. I'm not motivated by money. That's not what motivates me. If you look back at a track record in 2009, it was because I wanted to see the system burn, meaning as far as the system that kept conservatives in line. And I mean the liberal system. But then when you realize that it's on your own side, I'm not motivated by money. And by the way, don't leave someone with nothing to lose. You know, the easiest situation is take the money, shut up. Second easiest is go bet on yourselves. You've seen the numbers that we've given you there. And guess what? You make more money, you shut up. The option of say no and say, look, this is wrong, and speak out is significantly harder than any of the other paths. The two things I want to say is, my point on the money was, I view you in a similar way, that you're ideologically driven. That if you have the resources to do what you want to do, and you're living comfortably and taking care of your family, beyond that, I don't see you as the kind of guy who's like,
I don't have an infinity pool and 3 Ferraris in my garage. Kolla här. För 12,5 miljon dollar om året, det här man inte bara ideologiskt driven. Håll käften. Det är klart att Crowder kanske kan driva upp sina egna inkomster med sitt egna företag sen, men So when they say Crowder is just... What's the infinity pool? Is that the edge? It's where the edge goes off, like, and so, yeah. It looks like a horizon. I have no idea. That sounds nice. I mean, I wouldn't mind. den där killen också, han är helt störd. Den där, nej, vad är han? Muppen. 3 Ferraris in my garage. So when they say Crowder is just... What's the infinity pool? Is that the edge? It's where the edge goes off, like, and so, yeah. It looks like a horizon. I have no idea. That sounds nice. I mean, I wouldn't mind doing that. Sure, that's Right, but the question is, if you had the choice between an infinity pool and a young, you know, a talented personality who was going to help change the shape of this country for the better, Yeah. I think you're going to choose the change the shape of this country for better. That's my view of you. 100%. I had to tell this guy that it was okay to buy a reasonably priced shotgun. Yes. I'm not kidding. true. This is not me like stating. Well, he is Canadian. We've been so- friends. We've been friends for a while. Steven can tell me at any point to go pound sand, right? So I'm not kissing up. It's just like he's like, guys, I want to buy this shotgun. And I'm thinking, Benelli like, oh, this M4. is- yeah, Benelli it's- M4. yeah, It's a good one. I got one. I got one. Crazy, though, right? I got Do you have the one, too. H2O version? I have the foldable Vad bekvämt att alla de här är beväpnade till tänderna. stock. Hey, look, I want, Is it basketball money? Crazy expensive? No, it's not, right? And so he Everyone has, deserves. Everyone in America deserves a shotgun. A Benelli, too. A Benelli. We went to Nice. it. We It went was 2.5 We years were in before I Texas pulled the trigger. together, and you were there when I bought it. Yeah, but we were... En färdig, han är typ en blandning av Don Park och Weird Al. We were at a Riktig konspirationsgalningen. Det är därför han har det där jävla ufot vid sin... shop out here. Luke said, hey, you should buy that. It's really great. I buy it. And then he goes, I want it. I want it instead. Was it a Benelli? And then Yeah, I was pissed off because I was like, I didn't think. I was like, I should have bought this. And then he bought it before me. And I'm like, wait. So wait, hold on. This is fun because this is We had a he whole was- argument. John was. By the way, how many people are watching right now? 150,000 ish. 158. On our channel, 150. Holy shit! So what? 158, is that a... 158,000. That's just on your channel. That's why we're still streaming on ours. Right? I think second highest number we've ever done. Okay. Just on our YouTube alone. Did you want to transfer? make a no, point? it wasn't really a point. It was the Benelli M4, right? So what happened is I really wanted, but they're not cheap. And I was like, you know what? I can't justify buying this. You can go buy it online. And so I was talking with Gerald and Johnny Boy, who you met, my Canadian friend. I said, okay, you know what? If I go into it, because you know they're like unicorns, they sell out right away. I said, if I go into a gun store to pick up something up or something, and it happens to be there, that's... Det där, det är Steven Crowder. Och det här är Tim Pools jävla podcast. Jag vet inte vad hans ufo-galning heter. God telling me he wants me to have a Benelli M4. And I went to go pick up some transfers from Walther, and lo and behold, I see one there, just came in, and it's the H2O version, the Cerakoted version. And I don't think you were with me, but Johnny Boy was. And I was like, you know, I still don't think I can justify Weird it. Dan He said, if you Parkovich. don't pay for it, I'm going to buy it. And of course I knew that it would be far more expensive for him. So I, Ja, han ser ut som Zuckerberg fast mycket mer snoppnäsa. Ja, 158 000 är det som tittar på den när det I bought sändes. it, but it took a long time. I'm not really motivated, but it is a nice shotgun, though, I will say. Yeah, great Occasionally, there are some things, if you're going to spend money on, Oh, a tool. Any tool that you want to learn something with, like a guitar too. You want to get Yeah. a really good tool. yeah, or like knives. Like if I have, like, there's a huge steel and knives. Okay, sorry, Tim, I know, we're giving you... Let's go. I love the Benelli stuff because I got one. I wanted to make but I got to make a point about, you said in 2009 you were like, you realize that the liberal system is you know, holding you Sjukt back. läskiga ögon. Ja, You've han är fullständigt psykotisk. actually realize it's on your side as well. Yeah. I look over to Luke because Luke's the guy who's been screaming since 2006, like, the Republican machine is lying to you all the same. The powers that were being given to the intel agencies and the establishment will be used against you. Yeah. Here we are. Well, here's the thing. You're absolutely right. And let's be honest, right? How can you change all that yourself? You're doing the best that you can, right? But there's only so much that you can do. The difference is right now, at this point, an inflection point in history, as it relates to right-wing conservative media, Riktiga I can do something. I klockan can't ju change the efter intelligence agency. laddbänder But you know what? ögon. When I asked Carrie Lake on the show, I say, would you disband the FBI? Yeah, I would. Alltså det skulle inte förvåna mig ett dugg om han sitter helt jävla mättad där. Boom, gone, suspended. I can do something about that. I can't change the CIA or the FBI. You're probably more effective with that than I am. I can't change the CIA or the FBI.
killen med ufot heter Moonlord. I'm an entertainment guy. I was a guy telling jokes in clubs, having beer bottles thrown at me when I was 17 years old, voicing, you know, a black bear who was the best friend of an aardvark when I was 12, which is clearly derived from hallucinogenic drugs. I love that show. Yeah, you know, it's funny. I had to do the Kwanzaa rep if ever you want to find something embarrassing for the Christmas episode. And that's when I was 13 years old. And I was like, oh, Kwanzaa. And I was like, let me look into this. I should, you know, Daniel Day-Lewis this. And then I realized, oh, it's bullshit. It's Ron Everett, and he beat them with fire hoses and soldering irons. And then I'm doing this song for Arthur. Hey, come together now. It's Gud vad ni är tråkiga. De har lämnat den här planeten nu. Och pratar om något annat. Ska kolla om jag hittar när han pratar lite mer om vad hans nya företag är. Big Con. Där är det. Kolla lite på det. You recorded co-CEO of Daily Wire, Jeremy Boring, on a phone call. He says, I thought we were friends. A lot of people have said, wow, that was a messed up thing to do. It sounds like what you're saying in the context we were just talking, they sent you a business contract that was very bad, that penalized you 110% if all fees are applied, more money than they would actually pay you. And it didn't take into consideration if you made them more money. It didn't take into consideration how much money you made them. It didn't take into consideration if you were banned from Facebook, but Facebook generated no revenue. They still penalized you. That's part of it. So here's what I'm hearing. Here's what I'm thinking. If the question is, and I do have qualms about recording the recording, but we'll get into more detail. Mm-hmm. They say you were supposed to be friends. Why would you record your friend's phone call? Mm-hmm. Well, there's an interesting point to be made. Why would your friend send you a very, very bad contract that felt exploitative? And why would a friend not listen to you when you say exploitative? Okej, vi vill helst att du inte blir bannad, för då men annars får du $12,5 miljoner om året. Exploitative. Take me off the table, it's not a fit. There was never, just to be clear, there was never another offer that came through after I said, these are the non-starters. The penalties for big tech, right? The owning of people's names, image, likeness, their platforms are in perpetuity long after they leave. I said, then we can talk about the money, right? He said they came in low, and I'm sure my gay Cuban hardcore right-wing agent came in high. You find that, but it's like, but there can't be any terms about this. Once I said that can't happen, then these terms, the big tech penalties, that's when talks completely stopped. It was never changed and said, of course, all these. It's like you saw in their first video. We have to make money. They outright said that fee structure couldn't be changed. Yeah, there was never another offer after that. I said, look, this is the sticking point. You have to get rid of all of these. Change it. And also, you have to. We can't do this. I'd love to sit as from one business owner to another. You don't have to do it this way, right? A good example is, look, I feel vulgar talking about numbers. Election night. Okay, election night. We had been suspended for having Carrie Lake on. The entire Daily Wire cast on YouTube, less than a quarter of the viewers that we had on Rumble. When we cross streams, their viewership went up 40,000 people. That's proof of product that, hey, look, proof of concept. You can do it off of YouTube. You don't have to. Right. I think you use the platform as long as you can, but you need to start building alternatives. It is fundamental to the business model on the right to not change that. And I'll just point out that we have about 120,000 more live viewers than we average with you being here. So there's something to be said for I think that. Daily Wire's got some creative, like a lot of opportunity on their website. Because like if all your back catalog was on Daily Wire at no cost to anybody, and they could go into Daily Wire, log in, and then I spend 99 cents on a Crowder video, and then that money gets split between you guys. Like there's a lot of technical Well, they're already going to be doing over 300,000 Mug Clip subscribers day one, right? Now, the issue here is let's take me out of it. Let's say you're starting your own thing, right? You're trying to come up in this movement. And the terms are being set by people on your side behind the scenes where this is the ball that you have to play. I said to Jimmy, take me out of it. It's not the right fit, which I thought... Jag blev Pepsi-drickare för att de kostade 5 kronor styck. Jag är en simpel man. Ska se. Ja, alltså egenpräktigt så är det ju. Det är nog svårare... Du kan nog inte tjäna lika mycket på typ streaming i sig. Men däremot om du har liksom tidningar och såna grejer så finns ju pengarna där också. Då finns ju skuggpengar att ta av.
If I don't have a dog in this fight anymore, it won't fall on deaf ears when I say, hey, it's about the next kid. This can't work. We can't have a movement. We can't sell our people out. And that's how I view it. Maybe you don't. They said, this is just a business. These are the terms. But there are alternatives. You don't have to be dependent on YouTube or Facebook. And you certainly shouldn't make it fundamental to your business model verkar when you're extra telling dum i people huvudet. you're fighting them. This has been going on nära. for years. Here's Jag har för mig han har en egen stream också där han sitter och fullständigt psykar ut. Not just Daily Wire, to be clear. Not just Daily Wire. Pick a name in the movement. Most likely, yes. Here's my view of it. I think the Daily Wire does important work, good work. Candace Owens' BLM documentary, I think, was good. What is a Woman, I think, was a massive success. That What is a Woman reached people that I know that aren't political, and that's a cultural force. So I think I talked with them. We had a meeting. I sat down with Jeremy, with a few of the other guys. But Det är liksom det är därför de inte lever i verkligheten alls. Det är därför som Steven Crowder kan typ neka den här dealen. För han tycker inte det är tillräckligt mycket pengar ändå liksom. Den där låtsaspistolen där bakom. Mostly with Jeremy. Jeremy came on the show. Afterwards, he said, hey, if there's anything you ever need, let us know. Thanks for having me on. And I was like, I'll hit you up sometime. We talked about doing Nashville week because we wanted to try out our new mobile studio. Then while we're in the process of setting this up, I said, well, let's talk. I mean, is there a way we can maximize the effectiveness of our operations? You guys are way bigger than us. Of course. But of course, there could be an opportunity that we don't understand that you do. And so we started talking about a variety of different things. Yeah. Ultimately, it came to potential terms. It came to requirements. Of all the business... Nej, det där är intressant. Alltså, liksom, högerpersoner klarar aldrig av att tolka media överhuvudtaget. Vad är det för tavla? Jag vet inte. Det är någon som har skitit ut något. Det ser ut att vara en tavla på en hörnjävel. Det är ett genomgående tema, ja. Det är liksom, det högerpersoner förstår som absolut bäst är ju typ kanske Marvel. Det är kanske på den också. Ja, Tim Pool gör ju musik. Businesses I've ever negotiated with, the most real, in my opinion, was with Jeremy. It was like I was talking to an actual human being who knew what he meant, who explained the pitfalls, the pros and cons. Look, if we do a deal like this, you're right, it's going to suck because of that reason. That's true. What do you think? And I said, I don't know if that's going to work for us. The joke is, I actually... Ja, fast Tim Pool står ju på Thanos sida. Det gjorde han i alla fall i diskussionen mot Sam Cedar. He said, what if I want to put up a billboard that says Liz Cheney's a fat pig? And he was like, that's not us. Like, we're not... And I said, couldn't find one big enough? Right. But I said, like, I'm not literally going to do that. I feel it is kind of crude saying that point, but the point I'm trying to make is that we're roguish. We want to do weird things. Yeah. The ultimate conclusion was, then there's maybe we can't work transactionally together. And I was like, yeah. And he's like, but we'll do other cool stuff. Sure. We'll talk with your guys on our shows. We'll have you on. You can come on. This will be really great for everybody. And so my view was like, I agree with you on the contract stuff. But why did it really fall apart? Why did it completely fall apart? Like the deal with the... In other words, what you're saying is they were saying you need to be in this box. Because it's not about the billboard. Let's be honest. It's not just about the billboard. Well, the billboard was the box. It was like, if I wanted to do something that was aggressive and more shocking, the billboard is that point. Yeah. I don't want to put up a billboard calling Liz Cheney a fat pig. Can I ask you something? Yeah. Did they do the thing where they said, we tried to look at outside capital for you for the first time. We couldn't make it work. They didn't do that? They didn't do that? I don't want to... Okay, alltså jag funderar på, är det så smart av de här människorna att sitta och prata så här öppet på en podcast om såna här grejer? Känns som att det kan bli lagliga problem när man håller på så här. Jag bara, oh my god, de förökar sig. Rogish. Köpta oss in i helvete. Ja. Ja, varför ligger den på pistolen?
I don't want to give up too much of the details of the conversation we had. Of course. But I basically said, let's just say I made a big ask of the biggest asks. That if what you're saying, you know, it has to be this way, then I have a very, very big ask. And they were like, yeah, that's expensive. Ja, han hade ju en låt. Alltså jag tror jag såg när Hassan Nabi kollade på den. Tim Pool Music Video. Ja, just det, där är det. The Majority Report har kollat på den. Tim Pool has new music out in the stylings of Dashboard Confessional. What's his band's name? It's Timcast, I think. It's Timcat? Well, the consistency of the branding is unparalleled. But like, just for the YouTube description, like literally the title where the artist usually is Timcast and the channel is Timcast Records. Det är därför Ben Shapiro är så arg på Hollywood, förstår du? Self-produced, self-starter. Maximal skildpapperenergi. Let's see what he has in store. This is Tim Pool's latest. Tim Cool's coolest. He's lucky I can't speak today because I'm giving him some cachet. Only Ever Wanted is the name of his song. I saw a clip of it. I saw that some of the lyrics were criticized by some other recording artists. The guy from Eve 6, Mm-hmm. Yeah, Tim's currently having a sort of meltdown saying, I said I liked Eve 6, this is how they respond. They don't actually care about the music, mine or anyone else's. It's all partisan. They just want to hate whatever. We might have to skip into it a little bit. You want to... Oh my God. We're going to turn the music down a little bit so we can talk over it. Oh my God. Oh my God. Wait, go back. Because this is the lyric. Staring at the heartache in my soul. This is the worst lyric I've ever heard. Because he says heart twice. Alright, we have to skip ahead. We can't watch this whole thing, but go like to the middle. Jag vill inte riktigt vara riktigt så elak mot Nickelback än som sagt. Keep going. Oh my God. Det här är fruktansvärt. 3 minutes into the song. Jesus. 3 minutes in, we get some like 2012 vintage math rock. Or not even that. I mean, what does he think he is? Does he think that Bill Collins song where you can have like the entirety of the song be the build-up? Pause it. Staring. This is what the Eve 6 guy made fun of. Staring. Vad är klockan? Skulle behöva runda av för kvällen egentligen, men jag ska kolla om vi har någon ögontvätt först, för det där var fruktansvärt. Kanske inte har någon ögontvätt. Takidas nya singel. Det är som Mary Sue fast riktigt är mycket ännu sämre. Ja, i alla fall. Jag får tacka er allihopa för att ni kommit förbi idag, men jag ska försöka hitta någon form av
Fan, jag har ingen ögontvätt heller, vet du. Kattvideo. Vi tar en kattvideo. Vi kanske ska hitta TikTok animals. Vi kan kolla på lite TikTok animals. My style is ridiculous. Give me the bum bum bum, yes yes. Give me the bum bum nim nim. Give me the bum bum bum, yes yes. Give me the. Basta, Rogelio. Vení, dale. Ay, qué bonito. Aj. I volunteer! I volunteer as tribute. Ew. Can I get a slushie? What kind? A blue one? Okay, what size? Mom. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Where the is it? I swear to God. You laughing, girl? You trying to laugh? This funny? Let me. Where you going, girl? Girl. Where you going, girl? Akira? What the? Jag älskar ju. Basta, Rogelio. Why is my dog so dramatic when I stop clapping her head? And so this dude found a wheel from a garbage can. No, you can't have it. Sit down. No, you can't have it. Nope. Nope. Lagi begitu tuh foto. Det där är min katt. Maaf nak, maaf nak, maaf nak, maaf nak. I kind of have OCD. You mean obesity? I just wanna rock. I just wanna. Pungrotta. Spank that butt. Let me spank that butt.
Oh my god, you know what? This is really scary. Oogly boogly. Ej, vad hemskt. He's like a 10, but his eyebrows are just like little dots on his head. He's my best friend, he's my pal, he's my homeboy, my rotten soldier, he's my sweet cheese, my good time boy. Hästar är weird. Hello, Jerry. You're so pretty. Ow, Jerry. Ow, Jerry. Jerry, stop. Ow, Jerry. Jerry. Ow, Jerry. Jerry, stop. Jerry, stop. Spank that butt. Let me spank that butt. Let me spank that butt. Let me spank that butt. Has anybody ever looked at their wife and been like, damn it. Damn it. Åh, vad gott. Zoom. What the fuck? Bella, do Chewbacca. She's doing it. Bella, do Chewbacca. Gigi. Aw, you got scared by the paper. Lilla Pucko. She ain't moving. No, she is not. That's kind of fun, Ira. That was a large cat. Cheeseburger? That's the last thing she needs. What are you doing? No. What are you doing? But Älskar huskies alltså. Jag älskar att andra har huskies. Jag skulle inte klara av att ha en själv. Nice. I hate love, but if I Så. fall for
and smiling. Oh, you just gave my hand such a big hug. He's angry. Both angry. Det jävla dampdjur alltså. Tjonk. What's going on, burrito boy? Was that a wink? When I pull out my wiener, that's when the magic happens. Everybody wants to take a picture. Everyone's going bananas over this thing. So if I'm a little slow, I pull my wiener out, and there it goes. Meow. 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 Nu har ni fått ögontvätt för ikväll. Tänker jag avsluta här, laga lite mat och gå och sova. Bill Murray. Ja. Ja, men jag började sent också. Jag får skylla mig själv lite. Men ha en jättebra tisdagskväll, så hörs vi senare i veckan. Natt i natt.